Benga skrev till mig, jag har träffat en annan. Och först jag tänkte, jaha, vad bryr jag mig? Vi är inte ihop. Och sen tänkte jag, vem är hon? Så jag frågade, jaha, vad heter hon? Och han skrev Ulla. Jag tänkte, vadå Ulla? Jag känner ingen Ulla. Och jag skrev, jaha, hur är hon? Och vet du, det kom så här ord. Hon är duktig, hon är framåt, hon är runt och god. Och jag tänkte, jaha. Och det kom bara fina ord och sådär gulliga om Ulla. Och jag började bli irriterad. Jo, jag tänkte, jag är svartsjuk. Det var en chock. Och jag sa, när får jag träffa Ulla? Och han sa, när du vill. Hon har flyttat in. Flyttat in? Redan? Jag såg honom för fasiken förra veckan och han var ännu singel. För mig är det lättare att han är singel för att vi kan träffas ibland och ha lite träffas ibland. Du vet, sådär mysigt ibland. Men nu är det irriterande när Ulla har kommit emellan oss. Så jag gick dit jäkligt fort. Jag har aldrig gått så fort. Och jag sa, kan du presentera oss? Jo, hon kommer fram alldeles snart. Ska du vänta lite så kommer hon fram. Hon är redo. Hon är alltid redo. Och jag sitter där och väntar och väntar. Och jag känner bara, det kommer rök ur alla hål. Irritation. Och så kommer hon fram där så stiligt och fint. Hon är en dammsugare, en robotdammsugare.